Hej! God morgon! God morgon. Happy Vlogmas day one. God morgon på er allihopa. God morgon, Molly. Jag ligger i soffan med Justin. What's new? Och jag ska dricka lite te. Hej igen på er och god morgon. Glad 1 december. Jag har precis sett på julkalendern. Det var inte dålig, men samtidigt så vet jag inte riktigt vad jag tycker än. Här är hunden. Hon gillar att sitta i mitt knä ibland. Och så äter jag frukost och ska se på gårdagens avsnitt av Paradise Hotel. Medan jag sminkar mig för skolan. Luktar jag skinka eller? Och jag ska inte filma min mobil hela vlogmas. Jag har beställt en vloggkamera så den kommer i veckan, hoppas jag. Och då filmar jag med den, självklart. För att det här är inte bästa kvaliteten. So let's put some makeup on. Before. Efter! Lite skillnad i hur man ser ut efter man har sminkat sig. Man känner sig 1000 gånger fräschare ungefär. Molly har gått och lagt sig där borta. Min frukost är uppäten och jag är färdig med mitt ansikte för dagen. Det känns bra. Jag vet inte om ni hör att det borras utanför, ska vi se. Men det är liksom en byggarbetsplats utanför mitt fönster. Jag menar, like literally outside my window. Så jag hatar det, för varje gång jag ska typ filma eller någonting så verkar de ta fram sin jävla borrmaskin. Så roligt. Här är årets julkalender, så jag känner att vi kanske ska öppna, eller årets julkalender. Alla har inte en sån här. Men jag fick en sån här med mamma, så nu ska vi öppna första luckan, som är den 1 december. Okej, where are you at, bro? Där. I mitten stjärna. Alltså sån här choklad är inte god egentligen. Det är mer liksom känslan av att öppna en adventskalender. Jag såg nu att jag inte börjar förrän om en timme. Så det känns sjukt onödigt att jag är uppe. För jag behöver inte åka förrän om en 40 minuter. Och jag är i princip färdig. Så det känns jätte varför jag är uppe färdig. Det var delvis att jag ville se på julkalendern. Och kan 7:15. Men... oh, nu vet jag inte vad jag ska göra för något, för att ta på sig går ju på 2 sekunder. Jag måste, alltså, min familj, när de går på morgonen, för oftast är det jag som är sist kvar. Ingen släcker lamporna. Man bara, men hur svårt är det att klicka på en knapp då? I don't know. Jag tror att jag ska gå tillbaka till soffan och se klar på Paradise Hotel. Jag undrar hur länge det är kvar, jag vet inte. Det är... ja, typ 10 minuter kvar. Sen kan jag börja klä på mig så där. Ja. Molly. Molly. Och för er som undrar så är Molly inte min hund, utan det är min kompis systers hund, eller hennes syster är min kompis också, tror jag. Och jag brukar få vara hundvakt åt henne ibland, för att Patrik och Bea och hennes mattehusse jobbar och grejer skolan, eller Bea går i skolan och Patrik jobbar. Och då är det perfekt för mig som inte går så länge i skolan om dagarna att ta hand om henne. Och jag har inget problem med det. Om ni undrar vart min piercing är, så är den här. Jag har inte i den för att jag hade barngympan igår. Och jag vet inte varför jag inte hade i den. Men jag har inte i den längre, men den är... så här ser min life piercing ut. Så. Den sitter i här. Fick ni en tår av min näsa? Ljuset här är inte jättebra, men här ser ni min outfit of the day. Och den här tröjan är lite för kort så man visar sig hela magen. Men det gör inget. Aj, nu rör jag mig. Jag glömde bort att göra mitt hår idag. Så det här är blött hår som jag sovit på. Jättefint. Ja, det får se ut så. Det är en bara svart långärmad med lite polomagtröja från Gina. Utsvängda jeans från Monki. Assnygga, assköna. Och mer var det inte med. Just det,
Converse också, svarta låga Converse. Hej då. Hej då pollen. Hej då. Får en puss? Molly. Får en puss. Första lektionen för dagen. Avklarat. Så. Jag har varit i skolan nu och har haft företagsekonomi. Bara en timmes lektion. Så jag är hemma igen. Det är så himla anfån när jag cyklar. Så jag ska gå upp och hilsa på Mollan som varit hemma. Och sen ska pappa komma och hämta mig. För jag ska åka och fota. Med han och hans kollega. De har nu startat eget företag. Så jag ska hjälpa dem lite att fota. Så ni kanske får hänga med. Nu ska vi se om Molly kommer. Molly! Hej älskling! Hej gumman! Hej! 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 Älskling! Hej! Hoppas... Hej! Har du legat och sovit eller? Har du sovit? Hej! Ja. Ska jag klia magen nu? Hej. Är du en korv? Sådär, nu väntar jag på att pappa ska komma och hämta mig så jag kan fota lite åt dem. Vad gör du då? Ja, jag gjorde en liten... Jag gjorde lite lista igår på allt jag har att göra. Här ser lite sneak peek på vad som kommer för videor. Så det här är allt jag har i skolan. Det är helt sjukt. Här är allt som ska göras i veckan. Utan lördag och söndag då. Nu vet ni lite hur det ser ut. Alltså det är så galet mycket att göra. Jag förstår inte hur jag hinner. I don't get it. Så, nu gör vi. Kolla. Sin pappa väntar där nere då. Här ska vi se dig. Hej hej. Nu sitter vi i bilen. Molly är här. Pappa är här. Oh, I don't care. Är vi igång eller? Gå in och ställa dig och så här vinka ut. Tack. Vad fint. Molly. Hej. Hej allihopa, jag är hemma igen från att ha fotat. Oh my god. Okej, så vi kom till platsen vi skulle fota på. Och jag inser att vi har glömt kamerabatteriet. Eller att jag har glömt kamerabatteriet. Så vi måste åka tillbaka. Och hämta det. Och sen åka tillbaka och fota. Sen åker vi till ett annat ställe och fota. Ringer Julia då som ska komma så, för vi ska jobba med gymnasiearbetet. Säger, hej jag är inte hemma. Hon bara, nej jag står utanför din dörr. Jag bara, oh sorry. Look who's here. Och vi äter pizza. Molly tror väl. Och vi ser på Totally Spice. Hur gamla tror ni vi är? 7, 8. Jag tänkte faktiskt säga 7. Typ. Och jag tror inte vi kommer jobba med gymnasiearbetet idag. Nej, det blev nog, det fanns ingen tid till det helt enkelt. Och kolla, visa. Nu gör jag kommer så kolla med Subway-kakor. Det finns 2 av dem vi brukar ha och 2 andra. För jag tänkte att vi är det ska... Klara och Julia special? Ja, 2 stycken var. Japp. Klara och Julia special. Och sen har jag lite choklad som jag köpte i Irland som jag tänkte att Julia skulle få vara taste tester. Åt, för hon är ju trots allt chokladexpert. Molly ser lite tjurig, lite nyfiken ut. Ah, ja. Hejdå. Hejdå. Molly, du får inte följa med. Hejdå. Du får inte följa med oss. Stanna. Alltså jag tycker det är så synd om henne. Ja, alltså jag får inte. Jag med. Hejdå. Abis. Vi ses sen. Jag vill vara så gråtfärdig. Close up.
Vart var jag då? Vart skrev jag? Hä? Vad tycker du om vårat... Ja. Ja. Är du döv eller? Stum heter det. Hej som är uppe, nu är jag hemma från skolan. Jag hade bara psykologi och sen så var det klart. Så nu måste jag filma. Alltså jag känner mig så här, så stressad över allting. Både skolan och alla videor jag måste göra. Så jag har lite ont i magen. För det känns som det är lite jobbigt just nu. Men jag ska göra ett intro nu till en video som kommer till er snart, hoppas jag. Och behind the scenes helt enkelt. Som ni har sett i titeln av den här videon så tänkte jag idag visa er hur jag gör mina thumbnails. Och jag har Molly här med mig idag. Och hon glider med. Hej igen, det är jag igen. Nu har jag filmat. Jag och Molly sitter och leker lite. Jag tror hon har tappat leklusten lite grann just nu. Och som jag sa innan, jag känner mig bara så ångestfylld. Alltså, när det känns som jag har så mycket att göra så får ont i magen. Och jag blir bara så stressad och det känns som jag inte kommer hinna med mitt liv. Verkligen. Och då kanske många undrar, men varför jag gör det vlogg mest då? Ja, men det är mitt jobb. Jag måste ju... Du får in pengar på något sätt. Jag vill göra er glada. Alltså det ligger så mycket mer ansvar på mig än vad ni kanske tror. Alltså att man ska... Nu vill hon neka igen. Att man ska ladda upp videor ofta och helst varje dag. De ska vara intressanta. Det ska passa de flesta. Och det blir bara jobbigt. Plus att jag är en sån, jag vill prestera bra i skolan. Jag vill ha ett bra socialt liv med mina vänner. Jag vill kunna gosa med den här filuren när hon är hos mig. Och tiden räcker liksom inte till. Och det är jättetråkigt, nu får ni en ful vinkel men jag orkar inte hålla upp min arm. Och det är jättejobbigt. Det är verkligen jättejobbigt. Jag tror inte ni har sett den här sidan om mig riktigt. Men jag känner mig... Okej. Nu ska vi ligga på ryggen här. Okej. Nu kan jag klia. Ja, jag känner mig bara lite ledsen. Lite, jag känner mig lite tung, betyngd. Kanske man säger. Jag vet inte. Men det går nog över snart. Det är bara att jag har väldigt, väldigt mycket att göra just nu. Och det känns inte som jag har tid för alla grejer. Och det är lite jobbigt. Men det blir bättre snart tror jag. Ja. Hej samman allihopa, nu är det lite senare, klockan är typ 5:30 ungefär, lite mer. Min kompis Elin var precis här och vi har ätit lite mellis och pratat lite, det var jätteskönt att prata med henne. Som jag sa innan så var jag, kände mig väldigt stressad, väldigt ångestfylld. Det känns mycket mycket bättre än när man har pratat lite och bara fått ur sig allt man ville säga liksom. Men hon gick precis för hon skulle på sin dans, hon är dansledare. Jag ska sätta mig och vad ska jag göra? Antingen plugga eller redigera, jag vet inte riktigt. Snart så kommer min familj hem. Jag vet inte ens vart de är. Klockan är 26 och klockan 6 ska vi vara hos min kusin. För hon fyller år idag. Fyller 7 så vi ska till Fanny. Men jag vet inte vart någon i min familj är. Nu sätter du ner och äter upp. Lägger av. Eller går vi så jättetjockigt. Hej Fanny! Hur mycket fyller du idag? 7. Vad fick du för födelsedagspresent då? Av mig. Av mig? En säng av skit. 20 meter innan. Hej Holmberg! Hej pappa! Varför är du så konstig? Va? Varför är du så konstig? Det är din pappa som är där. Ja. Ta ett glas. Puss. Aj! Lägg dig. Är du full? Nej. Vad gör ni? Nej. Tjejer är bäst. Hossa inte på mig. Men sluta skrika. Yes! Snyggt! Ja. God kväll på er allihopa.
Vi kom hem från Fanny och dem. Jag ser helt galen ut. Fanny och dem från ett tag sedan. Och jag har borstat tänderna. Och jag har ansiktsmask. Och om ni undrar vilken ansiktsmask jag har, så är det den här. Den heter Deep Down Detox Mud Mask. Och den är från Formula 10.0.6. Jag gillar den faktiskt jättemycket. Den är jätteskön på huden. Den svider lite så här, så det verkar man... Oh, hejdå. Man märker att den hjälper, att det känns liksom någonting. Hoppa! Nu är min mask avtvättad och jag känner mig så fräsch. Jag har ett serum på. Därför ser jag lite glasig ut. Ja, det är så skönt. Och mitt rum ser ut som ett bombnedslag, bokstavligen. Jag ber om ursäkt, men... jag har inte haft tid att ställa. Nu är det lite så här, om jag ska redigera eller om jag ska göra läxor. So much stuff to do. Hej på er igen. Jag känner att det har varit väldigt mycket bara jag som är hemma och sitter och pratar med er i dagens vlogg. Men jag har tyvärr inte gjort något mer intressant idag. Jag sitter vid datorn en stund nu och gjort klart pedagogiskt ledarskap. Vi har haft en utvärdering för vi har hållit en egen lektion där. Som gick, ja, jag vet inte riktigt. Helt okej kanske. Så nu så tänkte jag importera dagens material och se vad jag kan klippa ihop från det. Så ni får se det så snart som möjligt. Och sen ska jag gå och lägga mig. Jag är så trött. Godnatt allihopa, så hörs vi imorgon. Hejdå!